började spela golf för snart 20 år sedan och blev väldigt biten av det och började drömma om att bygga en egen golfbana. Jag gillar stora utmaningar och det här blev ju en väldigt stor utmaning eftersom jag inte var riktigt inne på området. Jag är ju uppvuxen i Pajala. Och man har ju lite, kanske lite jävlar när man är därifrån och känner att det, man vill komma någon vart och det var inte så jävla lätt att komma någon vart där. Stig Notlöv flyttade från Pajala när han var 18 år. Det blev en yrkeskarriär i byggbranschen och 1993 grundade Stig en byggvaruhuskedja. Det var början på en svensk entreprenörsresa som 13 år senare resulterade i en försäljning som gjorde Stig och de andra delägarna förmögna. Samtidigt utvecklade Stig också privata intressen till Thailand och till golf. Jag åkte ju alltid faktiskt till Phuket. Jag tror under 20 års tid för att ha semester över jul och nyår. Och då kom det här med tsunami julen 2004. Jag hade precis åkt med en taxi till en golfbana och hade vågen 5-10 sekunder bakom mig, så att det var dramatiskt faktiskt. Oh, this is a real big one. Taking trees. Efteråt så är det ju, det är fortfarande jobbigt att prata om det egentligen. Stig blev uppmanad av myndigheten att lämna katastrofområdet i Phuket. Han satte sig i en taxi och åkte 7 timmar norrut till vänner i Hua Hin. Tyckte att det var ganska bra i Hua Hin och började leta efter till och med alternativ att bo i Hua Hin mer än bara semester. Hua Hin är en klassisk turistort drygt 2 timmar söder om Bangkok. Hit åker många Bangkokbor på helger och semestrar. Hit åker också många europeiska turister på vintern. Stig trivdes bra i Hua Hin. Han byggde ett stort hus och spelade mycket golf. Men är man entreprenör så är man. En ny dröm började att ta form i Stigs huvud. Att bygga en golfbana i världsklass. Men det var otroligt vad det var igenvuxet. Men så här såg det ut ungefär. Åh, fan. Om vi vågar. Är ni rädd för ormar? Kom igen nu. Inga ormar. 1,5 mil väster om Hua Hin, vid foten av bergen, i ett område som mest bestod av ananasodlingar och allmänt otillgänglig terräng, hittade Stig vad han sökte. Det var så här man... Ofta ser man ju liksom inte såna här fantastiska områden där det är upp och ner. Såna här effekter hittar man bakom träden om man gräver sig fram. Och det blir ju fantastiska vattenhinder, sjöar. Så där trampar man fram och såg möjligheterna.
att överhuvudtaget bygga en golfbana så har man ju en förhoppning om att det ska bli en bra bana. Annars är det liksom ingen meningsfullt då kan man ju vilka ner fan i det. Det var ju det som var typiskt här i Wahin, att det fanns många banor men ingen riktigt bra bana. Och det blev ju en spännande utmaning. Och därför ville man också hitta helt annan karaktär på marken. Alla är ju platta. Och nu hade vi sån tur att vi hittade den här marken och det är ju en av anledningarna att det blev så bra. Och det är inte så svårt att se möjligheter. Man ser ju liksom att där kan man lägga en par tre och typisk par fem. Och så har man helt enkelt. Ja, jag brukar göra allting ganska fort och så blev det också med markköpet. Och då hade jag fortfarande jobbat som vd för Byggmax och tänkte egentligen göra det och såg det här på lång sikt. Samtidigt blev det så att vi fick en väldigt stark spekulant på Byggmax som ville förvärva det och fick så pass bra att jag kunde inte säga nej. Men det hade i sig inget med det här projektet att göra, utan då såg jag möjlighet att speeda upp det. Stig kontaktade, förhandlade och övertygade 64 thailändska markägare. It's very much jungle. På bara några få veckor. Men jag bestämde liksom att ge samma bud till alla och jag sa åt alla att jag köper nu av allihopa eller inte alls. Och jag tror att det blev så att de pressade varann till beslut, för de visste att om jag inte köper allt så köper jag ingenting. Och vi hade ju lite komplikationer med en del markägare som bara försvann. Och en del ville höja priset. Och så det var lite svettigt, men till slut så gick det vägen ju. Jävla grabbar! Ganska roligt, va? Mindre än ett år efter att han överlevt tsunamin hade Stig Notlöf köpt mark. Mycket mark i bergen ovanför Hohen. Fan att jag inte hittar. Jo, nu hittar. Nu tror jag hittar. Från början var tanken att det skulle bli två 18-hålsanläggningar. Men myndigheterna var tveksamma till om vattnet skulle räcka för 36 år. Snart är vi nere i ravinen. För här skulle vi bygga andra 18-hålsbanan. Men vi fick ju inte vatten. Alltså det blev så att vi gjorde en kompromiss med kungen. Han var ju väldigt engagerad att man verkligen inte byggde en golfbana utan att man hade vatten. För att det har ju tyvärr visat sig de banorna som byggde i Huayin att de har inte vatten så det räcker. Och det skulle inte få hända igen. Och vi tyckte det var faktiskt bra för oss själva också. Vi ville inte nalla vatten från andra. Utan... Jämfört med många andra ställen i Thailand regnar över året extremt lite i Huayin. Om man inte kan lagra vattnet blir det snabbt torka i det varma vädret. Vi bestämde att bygga de här vattenmagasinen som krävdes. Och det var ganska stora ytor som behövdes eftersom behovet var ungefär 3 miljoner kubikmeter i magasin. Och sen började vi egentligen omedelbart gräva efter det här. Alltså efter vattnet som inte finns, utan det gör att tomma baljor som sen ska fyllas med vatten som kommer från bergen när det väl regnar. Och det var i sig då kanske en investering någonstans i storleksordningen 70-80 miljoner svenska kronor innan vi överhuvudtaget kunde börja bygga en bana. Sjöarna, de är ju 15-17 meter djupa och 3 miljoner kubikmeter låter kanske inte så mycket, men det är en fantastisk process. Vi hade ju 100 grävmaskiner och 200 lastbilar som körde dygnet runt i, tror jag, 4-5 månader för att åstadkomma det här. Vi hade sån tur också att de här massorna var ju perfekta att använda på golfbanan. Det är av någon underlig anledning så råkade det vara perfekt material att bygga upp en golfbana. Så att hela golfbanan har vi egentligen använt de här massorna att lägga på en halv meter överallt av massor som är helt unika. Och det var en skänk från ovan att det råkade vara någon gammal sjöbotten med perfekt material. Richard Holtz är course manager på Black Mountain.
Australiensaren kom tidigt under byggnationen till Black Mountain som shaper, alltså personen som i grävskopa och hyvel formar marken. Hans första intryck från när han kom hit är bestående. Wow. How am I going to do this in 3 months? Yeah. It's too quick. Yeah. Was it? No. Stig's pretty good at getting things done. Yeah. It looked like pineapple fields, lots of Thai laborers, and lots of machines and dump trucks running around. It took me a few days to stop looking up at the mountains and just trying to get used to the heat and the thousands of workers that were crawling all over the site. But yeah, it was amazing. I'd never been anywhere like this before. Förändringen som har skett i terrängen från innan banan byggdes och till hur det ser ut idag är häpnadsväckande. En fotograf följde byggandet av Black Mountain och Stig har aldrig sett de bilderna förrän nu. Vem är det som... Det är din son. Åh, oh, helvete. Ja, men det är ju jävligt roligt. Åh, oh, fy fan. Att hitta hålens sträckning krävde helt enkelt att man provade sig fram. Ska man lägga ett hinder där, en bunker där och grinen där borta? Det kanske inte är så svårt att göra en golfbana av det här när man ser det. Jag upplevde ju personligen i verkligheten att det var mera djungel än vad det ser ut på bilderna. Men man fick en känsla av att det kommer att bli väldigt bra. Förenklat består en golfbana av 4 nivåer. Längst ner dräneringen, sedan bevattningen. Ovanpå det ett poröst material, helst sandbaserat, som regnvattnet snabbt kan rinna undan i. Och så längst upp, gräset. När vi byggde Black Mountain under 2006, när vi verkligen forcerade allting, så tror jag att vi hade som mest 1000 människor som jobbade samtidigt. 2006 var på många sätt ett ovanligt år i bergen ovanför Hua Hin. Inte nog med det forcerade arbetet med golfbanan, det regnade också ovanligt mycket. Most heartbreaking time on the golf course during the construction was when we had the natural lake on hole 14 sandbagged about 3 meters high to keep the water away from the bridge constructions we were doing downstream. And it rained so heavily that night, it broke those dams and every other dam below it that we were constructing. And my first thought in the morning was, that's it. We can't complete this schedule now. But to Stig's credit, of course we can. We just get more people. And yeah, we did, and we stayed on track, got it done. I april 2007 invigdes Black Mountain. Banan var byggd på rekordtid. Stig Notlövs dröm på verklighet. Man fick ju väldigt mycket frågor att det där går ju inte, det finns ingen möjlighet och det är svårt. Och så kände jag till slut att jag blev lite trött på det, så jag ställde alltid en motfråga. Är det omöjligt? Ja, kanske inte omöjligt. Då brukar jag alltid svara att då är det lätt. Och så har vi kört. Är det inte omöjligt så är det lätt. Beskriv Stig, ja. Det är en otroligt rak människa. Otroligt på så sätt, jag tycker väldigt lätt att jobba för. För man vet alltid vad man tycker. Och det tycker jag är liksom det viktigaste. Och att det är högt i tak liksom. Är någonting som han inte är nöjd med eller är nöjd med, så tar vi allting direkt och samma sak åt bägge hållen. Kan du läsa åt mig, snabbis? Vänster? Ja, den är långsam den här. Harald Ellison är vd på Black Mountain. Han kom hit strax efter att banan öppnat. Ja, det var en jävla vändning. Ja,
ett ner helt plötsligt. Harald har inte haft många lugna stunder sedan han började på Black Mountain. Ja, banan 2007 jämfört med nu så är det ju, vad ska man säga, det är inte mycket som är så likt. Vi har ju byggt om egentligen på något sätt alla hål mer eller mindre. Inte, ja, vissa hål väldigt mycket och vissa mindre justeringar, men vi har jobbat väldigt mycket med banan, framförallt en låg säsong. På svenska sommarhalvåret så har vi ju alltid haft olika projekt för att bygga om och förbättra och göra banan roligare att spela och mer attraktiv att spela. Så att redan första året då, sommaren 2008, så då är det egentligen de största ombyggnationerna. Vi byggde om griner och byggde om vissa hål. Här gör vi hålet lite lättare nu, för det är härifrån, det här är ju bäcktid, så att här är det liksom egentligen, den ska vara svårare, ännu svårare härifrån. Ja. Och då tycker jag vi gör om sträckningen på vattenvägen så att det blir ännu mindre landningsyta. Ja, just det. Vi drar den till höger. Ja. Alltså flytta vattenvägen till höger. Ja, och sen alla massorna längst bort, den här kullen med stensättning och allting, tar vi bort och träden så får vi fram sjön. Precis. Och massorna från den kullen tycker jag vi kör hit i sjön och fyller ut så att det blir en spellinje. Mm. För mig och medelgolfare, och för dig så blir det lite tuffare nästa gång vi ska ta match. Ja, exakt. Jag tror det verkar stämma rätt bra också att de massorna, om vi lägger dem i sjön, det stämmer nog ganska bra. Det stämmer bra. Och sen kommer man att se vattnet. Då blir ju spelriktningen blir ju precis som det är nu. Och ska man gå över vattnet så blir det betydligt tuffare när du landar på. Så börjar vi nästa vecka, va? Ja, det är väl lika bra. Ja. Det är förbenat bra. Och ja. Johan tyckte att man skulle kunna gå med massorna ända till stensättningen. Ja, okej. Får man väl göra börja vänsterkant av nu då? Kör inte en snygg båge. Det är bara frågan, ska vi be Links offerera på det eller ska vi ta det med Chai? Nej, måste göra. Chai lämnar ett pris. Jag var väldigt sugen på att använda Jack Nicklaus. Men det kom ju ganska snabbt fram att de var enväldiga. Man fick inte ändra någonting på banan. Varken nära eller fram i tiden, och då, det var avgörande. Så jag hade hört talas mycket om Pacific Coast Design i Australien som hade väldigt bra rykte. Och sen hittade vi bra connection med Phil Ryan och diskuterade fram att vi vill ha möjlighet att ändra och dona. Och vi ändrade väl och donade så att det samarbetet bröts ju, men vi hade liksom ingen som straffade oss, utan det var då i det läget som Johan kom in i bilden. Johan heter Edfors i efternamn. Det svenska golfproffset har sin vinterbas på Black Mountain och är idag en i gänget som jobbar tillsammans med Stig och Harald på att hela tiden utveckla banan. En lite rolig anekdot när vi hade byggt om hela tee-systemet på hål nummer 10. Hade flyttat dem 20-tal meter höger och ändrat vinkeln på utslaget. Jag kommer dit och ser det första gången när det är klart. Och Stig kommer upp när vi slår ut på tian. Liksom, hur tycker du det blev? Jag bara, men det blev kanon. Jättebra. Men du ser vänsterbunken här nere på fairway. Så du kan bara precis skönja toppen av den nu. Liksom. Man skulle gärna vilja få upp den, höja den kanske 50-70 centimeter så att du ser den från tid då. Han bara, ja, det har rätt i. Så vi spelar vidare, kommer upp på 18:e. Då står det 15-20 gubbar med spade där och står och gräver. Så det här var ju fixat sen. 3 timmar senare så var det ju klart, och dagen efter så kunde man inte se att de har varit där ens. Nej, utan att vi har något bevis för det så tror jag att det finns inget företag där man tar snabbare och mer beslut. Och det är ju som sagt bara, det är det som är tjusningen tycker jag med att vara här. Att ambitionsnivån är så hög och vi tar alltid beslut för att hela tiden bli bättre. Ska man säga. Den kan bli riktigt bra när. Inte risk att den är för lång eller? På Black Mountain så tar jag besluten direkt och vi till och med har bestämt att vi gör inte ens budget på Black Mountain, för att då tror jag inte man gör vissa grejer, utan vi har bestämt att vi räknar efteråt vad som blir över, om det blev något över. Och
Hittills har det varit riktigt bra resultat att jobba så. Och det är ju inte riktigt enligt skolboken, men det känns att det är jättesvårt att budgetera. Och så Harald, skulle jag prata med Anders eller du? Jag kan göra det. Men är det inte bättre att jag ringer Anders? Jag tror han känner att... Ja, ja. Men vi märker liksom att allt vad vi gör ger mer och mer greenfee-intäkter och det är kunderna som bestämmer och det verkar bra. Det är bäst att börja värma upp så man når. Det var bara 200 meter flaggan där. Ja, men det var en järnsexa. Man behöver inte byta. Ja, vi hade ju, det var egentligen kortvattnet som greenen var och den var ju väldigt ondulerad. Det var inte alls bra, så det var ganska enkelt beslut att bygga om det här hålet. Så av en slump så frågar vi Jim. Det som är kul, Jim, han är egentligen landskapsarkitekt. Okay. Han är inte golfarkitekt. Nej. Han gjorde bara rent landskapsarkitektmässigt, så snyggt som möjligt. Ja, men så här skulle man kunna göra. Så hade vi inte ens tänkt att man kunde liksom gå på andra sidan vattnet. Och så att okej, vi gör så där. Men vattnet fanns det från början, eller? Nej, inte på det sättet, nej. Det fanns ett dike, bara. Ja, men det är lite det här hålet som satt tonbilden sen för resten. Ja, resten lite, så, lite så är det ju. Ja. The signature hole har det blivit sen jag kom hit första gången och såg det. Så tycker jag, det här var ju utan tvekan mitt favorithål även om jag lyckades träffa vattnet på gånger. Faktum är att vi kollade inte ens med våran banarkitekt utan vi körde så. Började framförallt med de här bauta murarna. Vad var det 200? Varför var det här eller? 200 härifrån till flaggan då. Nej, Frågan som alla undrar men ingen ställer är: hur mycket har Black Mountain kostat? Ärligt talat så vågar jag inte svara på frågan, för jag vet inte exakt. Jag visste att det skulle kosta och det fick kosta, men som det känns nu så tycker jag det är värt vad det har kostat. Men har någon ungefärlig känsla? Jag tror fan att låter vara lite sån där... Att hur fan kan man vara så jävla knäpp och investera så mycket? Låter vara på det sättet tycker jag, nästan. Eller hur? Med svenska ögon är det ett unikt golfprojekt som pågår i bergen ovanför Hua Hin. En svensk entreprenör med ekonomiska muskler förverkligar en golfdröm med svenskar i huvudrollerna. Mindre än 2 år efter att banan öppnades, i mars 2009, avgjordes den första upplagan av Black Mountain Masters, en tävling på Asientouren. I december 2010 hölls den asiatiska torfinalen här och bara 2 veckor senare stod Black Mountain värd för Royal Trophy, matchspelstävlingen mellan Europa och Asien. It's coming down to a dramatic finale here at Black Mountain Golf Club. Kind of in between. Reaktionerna lät inte vänta på sig. 2010 röstade spelarna fram Black Mountain som bästa tävling på Asientouren. Sedan 2011 har Black Mountain utsetts till Thailands bästa golfbana. Och i maj 2012 utsåg tidningen Golf Digest Black Mountain till en av världens 100 bästa banor utanför USA. Perfekt! Gör du någonting bra och roligt så brukar du så småningom även tjäna pengar på det. Gör du en halvmesyr så det blir ju varken det ena eller det andra, varken hackat eller malet. Utan vi känner på något sätt att vi har hittat en pärla och det är, självklart så vill man inte förlora pengar. Och att bygga en golfbana kanske inte är den bästa investeringen, men vi har ju över 40 000 golfare varje år. Och nu har vi ju höjt greenfee också. Och alla förstår varför vi har höjt greenfee, för vi har ju faktiskt 100 som jobbar på banan varje dag året runt. Så att vi har faktiskt en mästerskapsbana 365 dagar om året. Det är inte att vi toppar den för en tävling eller sånt, utan får vi en tävling och vi har haft några tävlingar så gör vi egentligen ingenting. Så att det är ingen som fattar det, men det är faktiskt mästerskap alltid.
5 år efter att banan öppnades har Black Mountain utvecklats till att vara mycket mer än en golfbana med höga ambitioner. Lägenheter, hus, en kortbollsbana, ett spa, en wakeboardanläggning, en vattenpark. Allt har vuxit fram på några få år efter att banan öppnades. Fortsätter det här tempot så vet jag inte riktigt var det ska ta vägen här, men vi har ju hela vattenparken. Jag har hört talas om lite något möjligtvis ett tivoli eller något liknande, och får vi se, det kommer väl säkert dyka upp lite fler hus här, och kanske till och med dyker upp några fler golfhål, vem vet. Ja, Black Mountain blir aldrig färdigt. Det blir inte, det finns hur mycket som helst att göra. Faktiskt. Jag har lite olika nya idéer som är på gång. Både på vattenparksidan och golfsidan och med mera. Lite hemligt. Seems to be the only certain, yeah. We don't know what's going to happen, we just know that something will. And that's made this project just nice to stay here and just keep going with it, because I love doing construction and this place keeps throwing construction at me, so it's great. Vårt recept är alltid titta framåt och se hur kan vi ytterligare trimma och ytterligare göra saker bättre. Och framförallt, det är väldigt mycket små detaljer som gör helheten. Just nu är vi där. Att vi har en världsanläggning och vi ska göra den ännu bättre faktiskt. Vi är inte nöjda. En fantastisk upplevelse att se ut hur otroligt det ser ut. Men samtidigt så livet är direkt sändning, så att nu tittar vi framåt och går vidare.